samla bevis och samla material till för polisen då, när man ska få fast man igen. Och om man får fast den, om man då klurar vidare och försöker få dem till fängelse helt enkelt. Så det är en utredad teknisk undersökning och det är det som händer här. Kan du börja med det här? Ja, de här... Då får jag inte samma väg. Men de brukar Ah, ni kan det.